1173. Vilket tal ska stå i rutan? Ska vi ta A? Har vi 20? Dividera med 0,1. Det är exakt samma sak som 20 multiplicerar med. Vad sa vi? Därför den här måste ni förlänga med 10. Med 10. Det är exakt samma som att multiplicera med 10. Då blir det 200. 2, ID, menade jag. Så har jag 4,5. Så har vi, menar jag. Multiplicera med 0,1. Här är exakt samma sak så att vi har 44,5 dividerat med någonting. Det här är 0,1 så 4,5 multiplicerar med en tiondel. Så det måste vara 10 där. C. Vi får C. 100 multiplicerar med 7. Är lika med. Samma sak som att multiplicera, dividera det med. Jag får 700 här. Så jag måste ha 100 del där. Varför det? Därför om jag förlänger den med. Jag ska ta en annan penna. Om jag förlänger den med 100. Och det är samma sak som att multiplicera det med 700. Det här är multiplicera, inte subtrahera. D. Vi har 0,25 multiplicerar med någonting. Är lika med 0,25 dividerar med 0,01. När man dividerar med 0,01 det hela tiden multiplicerar med 100. Så den här måste vara multiplicerar med 100 också. Så det får vi samma svar då. Förlänger vi den här med 100, så får vi exakt samma svar som finns i den. Okej, det var det.